zappingservice. Så att ni ska slippa zappa det här. Men jag måste bara se om Café Norrköping fortfarande håller på med det där. Nu ska vi in tvåan här. Otroligt! Man blir alldeles förskräckt när man ser sånt här. Jag tyckte att det var... Det kan ha varit Bengt Nordlund också som skyltade. Eller Ragnar. Erik, vi var tvungna att bryta för reklam när du hade ställt den här jättelånga frågan om huruvida det var bra med att en sportjournalist skrev boken. Vad säger du, Pernilla? Ja, det är klart det går att få reda på mer saker, så att säga. Men det är inte alltid man kanske vill lämna ut precis allting heller. Är du inne i det där nu och du kan inte skriva vad som helst om konkurrenterna. Pernilla, precis, ja. Hade du hellre sett att Erik och Per skrev boken? Nej, jag måste fundera på innan jag svarar på det här. Hur hade, jag hade, efter ja, i hur hade ni skrivit? Hur hade ni skrivit boken? Ja, jag vet inte, vi tänkte oss ett litet avsnitt här. Efter att du tagit guld i Salda, VM-guld, ditt första VM-guld, storslagen var, så har du, beskriver du festen efteråt, eller det som skulle kunna bli en fest. Och vi spann loss på det där och gjorde en riktigt hejdundrande fest då. Fara då, så här låter den där. Okej. Erik och Per. På kvällen blev det dags för segerfest på hotellet med lagkompisar och många från AK, den alpina kommittén. Plus journalister och fotografer. Min serviceman ville beställa in champagne för att fira. Men Jan Eivindsson, som då var ordförande i AK, sa ifrån. Vi var idrottsfolk och då skulle det inte vara någon alkohol. Det blev alltså ingen champagne och jag var besviken. Men vad ingen visste, det var att jag hade några gram cola uppe på mikron. Året innan, i Åre, hade Alberto Tomba och den gamla japanske slalomfluggen Toshihiro Kaiba introducerat mig för den spännande drogen. Jag minns än idag hur Alberto tog mig åt sidan, viftade med sin lilla pulverpåse och låg spjuveraktigt. Vad tog det då? Pilla Nina. Men, tillbaka till Salvar. Stup i kvarten kvällen igenom ursäktade mig och sa att jag måste gå på toaletten, vilket föreföll trovärdigt eftersom jag druckit så mycket läsk för att kunna lämna dopingtest. Och oj, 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 det blev många linjer kokain den natten. Och det tyckte jag verkligen att jag sannoliken var värd. I mitt badrum var det vitt överallt. Det såg helt enkelt ut som en tvär Super G-port efter starten av 40. Men inte nog med det. I hotellrummet bredvid hade min blivande tränare Gottfried Trinkl och min lagkompis Kristina Andersson dragit igång en härlig orge med Fredrik Schneider och Thomas Fogde. Och det vet ju alla hur kåt man blir av kokain. Så jag har inte sett så här i kläderna. Tack så! Jag vill säga att Pernilla, att det var en väldigt tur att inte Per och Erik skrev den boken. Ja, jag tror nog det. Tacksam. Roligt. Vill man inte läsa så har böcker om sportlegender där man får reda på lite sådana smaskigheter. Ja, men det finns något som man får reda på då. Ljuger man inte då? Per, 1-0. Lights out. Så är det. Nu ska vi få träffa en av Pernillas stora idoler. En av de svenskar hon beundrar allra mest. Det är inte Per Hagman, det är inte Erik Gustadius. Även om det skulle kunna vara det. Dr. Alban! Nu börjar det kännas bra i sydkroppen. Här har vi alltså två friska vältränade människor. Och där har vi två författare och så sitter jag här. Det var lite lagom så här ställning. Hej Alban! Hej. Vad kul att du kunde komma. Tack. Du har skrivit en bok också. Svartskallarnas sammansvärning med Tommy Hjälte på Aftonbladet. Du är säker? Detta är ingenting som jag hittar på. Dr. Alban är författare också. Hur gick det för boken? Sålde ni mycket? Ja, inte lika mycket som skivor i alla fall. Hela Afrika sålde med en svartskallarnas sammansvärjning. Det är det. Jag kan tänka mig det också. Pernilla, du gillar verkligen Alban. Vad är det hos honom, eller hos det han gör, som får honom att vara så bra? Ja, musiken självklart tycker jag är väldigt bra. Och det är där man hör mest att säga om honom. Utkännmässigt så är det ingen succé. Du är välkommen hem till författarfikusarna. Du är rätt. Moding. Har du favoritlåt då? Har du favoritlåt på Alban? Ja, Hello Africa är bra. Det är den första titeln som jag gjorde.
Varför inte? Vad har du på gång nu då, Alban? Nu ska vi göra Europa-turné. Och sen efter det ska jag göra USA. Och sen är det jullåndet. När kommer nästa skiva? September 95. Det är ett år till. Mm. Och det senaste har gått bra? Ja. Vilken blev den stora hitten? Det är Lyckosland. Och Sydafrika ska du tillbaka sitt. Jag läste tidigare att du är väldigt bundis med Nelson. Gamle Nelson. Ja, just det. Ni är kompisar från förr. Ni är kompisar från förr. när du säger så. Han är lite lik Doggy Latin Kings Nelson. Eller var han lik Dick Båta? Nej. Alltså, men du ska inte tillbaka sitt. Vad gör du där nere? Ja, jag har turnerat här. Men är du involverad i något arbete? ANC har jag jobbat med ganska mycket också. Jag försöker göra sådana här, vad de kallar för workshop. Workshop som menas är att man träffar nya gillande artister och sen pratar man med dem och diskuterar med dem och ger råd vad man tycker. Nu ska jag göra förslag. Mm. Har du någon bild av hur det funkar i Sydafrika nu? Efter de första fria valen och så? Ja, hur det funkar. Det är väl blandat. Det är väl svarta i regeringen. Det är väl vita. Det är väl massor av det. Jag tror att det kommer att kunna fungera bra. Jag tror det. Det är på rätt väg, men det är mycket problem. Ja. Tack så mycket. Tack. Men nu är vi där. Lycka till med boken. Hoppas det heter Mitt i karriären heter den. Ja. Finns att köpa från och med måndag, va? Ja. Eller från och med idag egentligen. Här, jag ska visa den också. Så. Där har du. Ding, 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 ding. Glöm inte borsten. Lycka till också, världsgruppen sätter igång här någon gång i november. Detsamma. Här har vi två författare också. I världsgruppen? Nej, men med ditt. Ja, tack. Jag är den enda som inte har gjort en boken, men jag ska som sagt släppa en. Erik och Per, tack för att ni kom också. Ni har suttit och gjort precis det jag trodde, nämligen rökt och druckit rödvin och varit författare. Förlåt, hela kvällen. Ja, det är dåligt. Det är dåligt. Nu ska vi titta på Sveriges nästa stora pop-pop. Det är ett band som heter Deep. Deras skiva, första skiva, debutplatta, kommer den 9 november.